Mumsa, mumsa, mumsa! Hej alla barn! Idag ska vi äta mycket frukt och grönsaker. Det är bra för er och hälsan. Nu förstår jag att det innehåller mineraler och vitaminer som kroppen behöver. Det ger oss glädje och harmoni. Mumsa, mumsa, mumsa! Kom ihåg barn! Glöm inte att äta frukt och grönsaker varje dag. Mumsa, mumsa, mumsa! Vi ses!